7 december, måndag, och här, ja, där är luckan. Bakom dagens lucka så hittar vi något som kan medföra ganska mycket felsökningsarbete. Här hade en elektriker varit ute hos kunden och skulle installera en jordfelsbrytare hemma hos kunden. Och när man då sen driftsatte anläggningen så slog jordfelsbrytaren ifrån. Och det här kan jag ju också känna igen när jag jobbar som elektriker, att det första man misstänker i det här fallet, det är ju att det är någonting med ytterbelysningen som inte står rätt till. Och även lite så var det i det här fallet då, men det som även var lite klurigt här var ju också att förutom att ytterbelysningen blev strömlös när man då var på i felsökningen här, så blev även redskapsborden strömlös. Så då börjar man ju misstänka att de här två hängde ihop på något vänster. Själva lyktstolpen här visade sig inte hade något elfel, utan den verkar vara intakt och helt okej. Så då börjar man ju också börja förstå att nu är det ju någonting lurt. Och vid lite grävningsarbete runt den här lyktstolpen så fann man i marken den här kopplingsdosan nedgrävd. Och den såg inget trevlig ut. Den var fylld med någonting, någon typ av silikon. Och jag misstänker ju kanske att man en gång i tiden försökte göra den fukttät och vädertät genom att fylla upp den med någon form av våtrumssilikon eller liknande. Det här har väl i sin tur då reagerat med plast och kemikalier och allt annat här. Jag är ingen fysiker, men det har inte blivit så bra, så att ledare var brända, isolering var bortbränt. Vi kan i alla fall konstatera att sån här våtrumssilikon inte är ett material lämpligt att fylla upp doser med. Det finns ju faktiskt en gelé som man kan köpa som har det här ändamålet. Så man försökte väl en gång i tiden att göra en tät skarv för att gräva ner, men det gick inte så bra. Här fick ju elektriken då ta bort de här delarna och ersätta med material som är avsedda för det här ändamålet. Men det är ju typiskt sådana elfel som man stöter på, särskilt vid sådana installationer att man ska montera en jordfelsbrytare. Det är då allt sånt här kommer fram. Så där ser vi en av fördelarna med jordfelsbrytare, att man hittar de här dolda elfelen man inte visste fanns.